mormor, morfar, mamma och pappa och även min farfar har varit inblandade i motorsporten. Så jag är väl född med det i blodet kan man säga. Jag är inte rädd när jag sitter på mig hjälmen. Då är det liksom, då är det tävling som gäller och att jag tror att man får inte vara rädd när man sitter där bakom ratten. Det är nog kicken man får, adrenalinkicken och just sammanhållningen mellan allihopa. Man klarar inte åka rally själv, man är ju ett helt team bakom det hela. Och just farten när man behärskar en bil som går liksom 150-200 blås på en smal grusväg mellan träna, det är nog magiskt. Jonna, var det att du hade fullt traktutslag eller? Där kom den. Rasar på den här sidan, det är mammas fel. Jag försökte ju locka in henne på tennis och fotboll och simning och alla möjliga grejer. Men nej, det var ingenting av det, utan det var bara bilar. Hon var ganska bestämd redan när hon var 10 år att hon skulle åka kartläsare med pappa och såna här saker. Väghållning kommer väldigt långt på. Det är det. Och det märkte man ju som i tre eller högersvängen när vi åkte. Ja, jag vågade inte för jag var orolig att han skulle släppa. Mm. För när vi kom längre ner så höll jag full. För Micke sa att jag skulle hålla full. Ja, då var han ju där ur spåren. Mm. Nej, men mycket vinner du på om du får känslan att du törs hålla i också. Du måste börja lära dig att lita på bilen och då måste du kunna gå och lita på bilen. Ja. Jag försöker hjälpa henne så att vi ska kunna stötta henne med det här, men hon får ju dra mycket själv nu när det gäller röga sponsorer och sånt. Sen kommer vi ju att satsa på att, att hon ska kunna åka SM och då kommer ju jag och Jill finnas där för henne hela tiden. Hur jävla ska jag ladda? Okej. Lycka till, gumman. Okej. Alldeles klar? Så! Ja. På 2014 så ser jag en SM-säsong framför mig som jag hoppas på att få ihop och kunna åka junior-SM då. Och då blir jag nog ensam tjej i den klassen. Och sen så inom sikte även att få komma utomlands och köra. Och sen är ju största målet, det är ju att få komma till VM. Det är ju helt klart. Alltså vi har haft en liten tuff period nu. Vår pappa bor inte hemma längre. Och för tillfället träffar vi inte honom. Igår körde vi ju test upp i Gävle. Och det var en speciell känsla då när inte pappa var med. Det var det ju liksom. Att inte ha honom bredvid som alltid finns där. Och jag kan lita på och jag vet att han har koll på grejerna. Och det var lite jobbigt så sett. Men samtidigt så har jag så många andra runt omkring mig som finns där och stöttar mig. Då glömmer man lite bort det. Men det är som i garaget. Det var liksom pappa och jag som alltid var ute i garaget. Hon föddes i 20 januari. Jag tror hon var 3 veckor när jag åkte första tävlingen. Då åkte hon i servicebilen. Naturligt då åkte jag med henne när hon åkte ungdomsrally.
att eftersom hon måste ha en handledare. Och jag tyckte att det var jättekul. Och i början så tänkte jag så här, åh herregud vad sakta hon kör. Sen började hon ju åka fortare. Och jag kanske hade lite, jag kunde lära henne i och med att jag själv hade åkt. Liksom, och jag visste hur man skulle läsa vägen och sådana saker. Då är det ju tyvärr så få tjejer som åker. Och det märks ju på när Jonna kommer till tävling att hon är ensamstartande tjej kanske. Eller. Och det är jättesynd. För att det jag har idag jättemycket gamla rallykompisar. Och vi var alltså nästan 25 stycken tjejer som åkte tävlingar. Och vi var till och med slog världsrekord i antal kvinnliga deltagare i tyskt mästerskap. Alltså det finns ju inte så många tjejer idag. Och vi hade en otrolig sammanhållning. En otrolig sammanhållning alltså. Det var, man lånade ut grejer, man var inte konkurrent. Men det är klart man var konkurrent när man satt bakom ratten. Men alltså, det var ju så att man såg ju till att alla kunde komma till tävling. Och man sa så här, ja men du, jag har ingen servicehjälp. Ja men vi fixar det. Det där... bara putsa rutan och knäppa hjulen så tror inte jag att det är så mycket mer. Jag köpte inte kombatteri nu gjorde jag. Det är fortfarande den här mansdominerade sporten så du måste ha mycket skinn på näsan och verkligen veta vad du vill. Och vet du det, då finns det inget som hindrar dig. Men det är nog det, våga. Vissa grabbar bemöter dig med mycket respekt och vissa grabbar de... ja, de tycker det är bara dumt att tjejer ska åka rally. Men samtidigt tror jag att jag träffar på mera som tycker det är häftigt att en tjej vågar åka i lite större klasser och åka lite häftigare bilar och inte är rädd för att göra misstag eller ut och ge killarna en match. Och, liksom. Och jag tycker det är väl alltid roligast att möta grabbarna. Det är väl det, att ge dem spö. Bakbromsarna försvann och det gick bara rätt fram när vi skulle bromsa då i en högersväng som direkt knöp vänster. Så det var väl där hamnade vi rätt ut i dike då som gjorde att vi knäckte bärarm och drivaxeln och inte kunde komma därifrån. Jag var så himla trött på den bilen så jag visste liksom inte vad jag skulle ta vägen. Så det enda som finns just nu det är att hitta en ny bil är det. För att de vill se komma någon vart i framtiden. Jag har sånt otroligt stöd av min farbror Bosse. Och jag tror att hade jag inte haft han på min sida i år så hade jag, vet jag inte riktigt hur jag hade grejat. Jag hade säkert rott i landet men jag vet inte om det hade varit lika roligt. För han har verkligen stått vid sidan och hjälpt mig och liksom, nu tar vi tag i det här och nu fixar vi det och sånt. Och det är väl ibland man önskar att man hade sin pappa i garaget eller man lyfter luren att åh, ska vi mecka ikväll och sånt. Men det, jag har fått lära mig att det är
det går inte. Inte just nu i alla fall. Och jag köpte min första trimmade rallybil köpte jag av honom då. Och då tänkte jag att ja, men då kanske jag får hjälp av honom. Och det kanske vi gör det här tillsammans liksom. Och det var väl så i början, men sen vart det väl liksom mindre och mindre. Och det vart liksom tårar i garaget. Och jag vet inte, en dag så tog jag faktiskt min rallybil därifrån. För att jag kände att jag skulle inte behöva slita och gråta och må dåligt. Jag skulle nog kunna ha sålt min gamla rallybil person lite tidigare, men jag har nog dragit mig lite för att det har funnits ett minne av liksom att det var vi som, eller jag köpte den av honom, och ibland det känns som att det är typ sista minnet jag har kvar av honom. Och säljer jag det så vet jag inte om jag kommer prata med honom så mycket mer. Det är klart att det är jättejobbigt när det gäller alla planer. Ibland så bara kan man ju ärligt säga att jag skulle vilja slå något hårt i huvudet på honom. Så att han vaknar upp och ser att han har två barn som älskar honom liksom. Och jag menar, han har ju faktiskt en del i att hon har fått det här intresset. Därför att hon var ju med alltid när hon var liten och han tog med henne i rallybilen. Hon fick åka kartis med honom när och sånt. Så att han är ju också en del av att hon har kommit hit. Vänta lite. Pappa måste hjälpa att plocka ihop det här lite. Det är nog roligast för pappa, tror du inte det? Nej. Nej, det är roligare för dig då. Oj, vad vi ska klistra märken, hörru. Oj, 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 oj. Vad trampar du då? Vad trampar du då? Kör du själv, Jonna? Vad trampar du av? Det påverkar ju allting när jag ser att hon är ledsen. Fast hon egentligen ska vara glad. Hon borde få lite kredit utav honom någon gång. För att hon kämpar sådant med det här. Och jag tror säkert att han brukar ju säga till alla andra att hon är jätteduktig. Men hon kan aldrig säga det. Han säger aldrig det till henne. En räksmörgås? Ja. Vill ni ha en? Ja. Så kan ni ta den om det fanns någon kvar. En italiensk? Mm. Vi ska ha... Vi måste göra baconen. Baconen? Det ska ju vara fläskfilé och bacon. Och löjromstoast. Ja, men det är ju, vi vet ju inte än om de ska ha fläskfilé. Nummer 12, två varmrökta lax. Ost och parma eller italiensk paj. Okej, till nästa torsdag. Hur många då? Fyra pers. Två stycken. Mm. Vad är det för rummet på rostbiffen? Nummer 11. Rostbiff och kyckling. Det är som att jobba på en ubåt. Motorsporten har räddat mig i många lägen. För jag hade det så tufft i skolan. Efter att jag hoppade av efter nian och började jobba. Och det så fick jag ju väldigt mycket. Ja, du kommer aldrig klara dig. Och idag står jag och driver mitt egna företag. Och jag jobbar med, jag har ett eget rallyteam. Och är på väg framåt. Och det är väl klart att vissa grejer fattas, men jag vill det här så gärna, så att jag får försöka hantera det på bästa sätt. Men ja, det är inte alltid så lätt. Man skulle vilja lyfta luren och ringa ibland. Det hade ju kollat väldigt länge på att skaffa en ny rallybil. Dels direkt efter Köping 2014 SM:et när allt var i botten. Men det krävdes ju en kasse med pengar, vilket jag inte hade i det läget. Så det var ju bara jobba. Framåt hösten så sa vi, nu åker vi sista tävlingen här. Inte en säsong till.
Min nya bil, alltså den öppnat med jättemånga dörrar. Alltså jag som förare har utvecklats, har en kurva som bara har gått rakt upp. Vilket jag vill inte trodde skulle ske så snabbt. Jag åkte två tävlingar innan jag, den tredje tävlingen stod på pallplats direkt och var med och fightade som första platsen bland C-förarna. Jag åkte ytterligare en tävling helgen efter och var med då också i toppen. Och sen den tredje tävlingen då så stod jag högst upp på pallen mot grabbarna. Och den känslan, det gick inte att beskriva. Jag var överlycklig och jag hade Marco Kangas bredvid mig som själv har sett utvecklingen från när jag åkte person. Marco Kangas har ju varit en, alltså han har ju alltid funnits med i rally. Han är otroligt duktig som kartläsare och han har ju funnits både som ett jättestöd då för John och stöd för oss allihopa med tanke på att det har varit lite trassligt i familjen och sådana grejer. Så han har alltid funnits där. Han har också kunnat sagt till henne liksom, det här gör du fel, det här är bra, det här så här ska du göra och sådana saker. Och han är en klippa helt enkelt. Vi har en tuff dag imorgon men det ska bli riktigt främt. Det är många fina vägar och vi börjar ju få upp bra fart nu. Bättre så att ja, vi ska göra vårt bästa. Så vi får se hur långt det räcker mot de andra. När vi skulle starta inför första. Ja. Ja, de har hoppat loss båda sträckorna. Oj. Jaha, så jag har inte haft någonting. Jag har inte haft något, alltså det är liksom bluddrar ju går bara. Ja. Och Kangas har bränt skador. Och Kangas har ju vad heter det? Nej, han har ju bränt sig. Det är klart. Nej. Jag började köra när jag fyllde 16 då, så kunde jag knappt byta däck. Det var väl typ så. Men med åren har jag fått lära mig och i höstas när jag rullade med min rallybil så hade jag 2 veckor på mig till nästa tävling för att mitt Stockholms DM försäkra min pallplats där. Och jag stod med en skrotad rallybil och min pappa var borta och jag fick riva ner hela bilen själv. Och jag hade hjälp av vissa andra men jag gjorde mycket själv och det var då jag lärde mig som mest. Jag tycker det var konstigt ställe. Det var en höger 2 tror jag, minus eller någonting. Man säger att det var cirka 4 och 6 och det är väl samma sträcka. Det var typ en vänster 3 tillbaka, en vänster 3 efter. Alltså de snackar om 5 och 8 också så jag vet inte. Ja men den har vi fått kvittera. Alltså den fick vi i morse. Thank you.
När jag skulle starta, någon som går till tempmätaren och det gör den. Men nu fick vi ordning på den, men nu när vi åkte ut till femman så såg jag hur tempmätaren gick upp högt. Och när vi stannade då så hade ingen vatten kvar. Fläkten har ju gått in i kylan. Nej, det vet inte jag heller. Jag kanske såg det nu, gjorde vi. Jag vet inte, vi var väldigt under pressad tid. Vi hade bara en halvtimme service och vi ville få ordning på kablarna. Ja, jag vet inte, jag står här nu i alla fall och inte kan fortsätta. Vänta, stör mig. Ja, då åker vi in. Ja. Ja, visst skulle jag kunna göra det. Men står det på paketet att det heter så då? Jag kan ju ringa till dig och fråga när jag är i butiken. Ja. Mm. Ja. Ja, det lovar jag. Det lovar jag. Okej, ha det bra. Hej då. Tre barn så småningom. Och den yngste, han var ganska nyfödd när jag startade i någonting som hette Nordiska damrallyt. Och då fick ju, eftersom han var så liten och han ammades, så fick pappan till barnet åka runt med honom. Samma sträcka som tävlingen gick, men inte samma vägar. Jag fick amma den här lilla bebisen. Annars hade, för det var ju så pass långt så att det var ju minst tre gånger då på den dagen som han skulle ha mat. Så att då blev det så. Eftersom min man han tyckte att det här var väldigt roligt att jag började intressera mig för det här. Så att
då fick jag ju ett bra stöd. Och han uppmuntrade ju mig hela tiden och lärde mig saker också. Så att. Sen blev det ju dambiltävlingar. Och då hade jag en folkvagn. Och det var ju också, ja, det var ganska händelserikt. Ibland gick den sönder, ibland kom man i mål. Hur gammal var jag? Min äldste son var ju bara 3 år. Och det betyder ju att jag måste ha börjat någon gång när jag var 24, 25. Det är klart man har ju stora förväntningar när det gäller Jonna. Hon är ju väldigt duktig, det är hon. Och som sagt, får hon hjälp och kan klara av det så tror jag att då kommer hon att bli en duktig kvinnlig förare. Tävlingsförare alltså. Jag fyller 88 i oktober. Bakmilda var jag skulle köpa. Hej gumman! Hej! Hej! Åh, vad bra, du kan jag baka lite mer. Ja, det kan du göra. Det kan du. Oj! Köpte du 5 stycken? 4. 4? Ja, det är tungt bara. Ja, det är det. Men kom in så får du, ja, okay. Får du pengar. Ja, okej. När jag körde kanonloppet, då var det min man också med. Och jag lyckades slå honom i resultatet. Jag kom alltså före honom i mål. Och det var ju väldigt stor uppståndelse naturligtvis. För han var ju en duktig banförare. Och sen så stod det i tidningen: hustrun slog mannen. Ja, det var ju väldigt uppmärksammat. Det var ju faktiskt. Och jag tror att jag kom 2 eller 3. Och då var det många killar med. Men det var också en engelsman som var ganska känd. Stirling Moss. Som var med i den här tävlingen. Och då när det kom ut då, det var väl någon Värmlandstidning, så stod det Stirling Moss 1, Margot Bråde 2. Men vi körde ju inte i samma klass. Men det kunde ju inte folk veta när de såg det där. Ja, så var det. Det här är när vi skulle åka Monte Carlo rallyt. Ja, vilka är de där två då? Han var ju tävlingsledare då. Okej. Okay. Pico Troberg. Du var aldrig rädd när ni åkte? Jo, det var jag där. När jag satt på den sidan där diket var, på min sida, då var jag jätterädd. Vad hann du tänka då? Ja. Hann du tänka någonting då? Nej, det var nog mest att, oj, hoppas man kommer till mål. Vad är det här då? Ja, det här är en, men det är mest om. Så här såg alltså era, är det här resultatet då från era tävling? Men då var det ju 2 grupper, men nu har de slagit ihop alltihopa. Men det är ju bara tjejer här. Ja, det var nordiska damrallyt. Oj, jag kan ta upp den. Nej, men här är en bild på dig. Så det var alltså 45 tjejer. Det är helt otroligt vad häftigt, för att det är det runt från hela Sverige då? Ja, det är det. Mamma, hur kom det sig att hon började? Jag hittade här hemma när hon började köra. Vad kände du hemma då? Alltså, att ska hon ut på det här? För det är ju ibland, det är lite dumheter när jag är ute. Ska du ut på det där igen? Men jag var nog väldigt nervös när jag var ute i skogen och tittade på henne. Ja. När hon kom farande runt en kurva. Ja. Det,
det kändes inte bra. Då fick man lite hjärtklappning. Är du lika nervös när jag är ute nu? Ja, det var jag nog. När, jag i varje fall när du började att köra i Nyköping bland annat. Ja. Så ni vill alltså åka på lördag? Ja, precis. Ja, ett dubbelrum. Men du har ett rum till imorgon, va? Ja, jag har ett rum imorgon också. Mm. Kan vi ta bort söndag natten? Har ni en natt i kväll i så fall? Jag är inte hundra. Finns det något ledigt? Jag vet ju att jag var otroligt blyg. Alltså, jag vågade ju inte stå upp. Alltså, jag var så osäker för att jag hade varit med om en del grejer. Och det gjorde liksom att jag vågade inte lita på mig själv. Jag visste liksom inte om jag säger fel, kommer inte den prata med mig då? Eller om jag säger det där, kommer jag framstå som en jätteidiot då? Och jag önskar väl att jag hade haft lite bättre självförtroende. Skolan var så jobbig för mig. Alltså det förstörde väldigt mycket. Och sen vet jag att när jag gick i årskurs 6, var 13 år då, så var jag ute mitt på dagen med en kompis. Och varit överfallen av två andra tjejer. Och det satte sina spår också. Och jag tänkte väl liksom ont om alla. Liksom, att alla kunde hoppa på mig typ så. Så att jag gick ju hos kurator och pratade flera gånger i veckan. För att greja det. Även liksom när jag gick i låg- och mellanstadiet. Så var jag ju liksom mobbad. Dels för att jag har blivit biten. Av en hund på läppen och min läpp ser inte ut som alla andras, men vi alla är ju inte lika. Och jag har väl inte varit den här trådsmala tjejen när jag var liten. Jag började väl gå upp i vikt och jag var lite större än de andra. Jag hatade att gå på gymban. Jag älskade inte mig själv. Jag tyckte att jag var ju, hur kan jag se ut så här när de andra ser jättebra ut? Så det är väl någonting jag kämpar med fortfarande, för att jag... Det är någonting som spökar i hjärnan och jag försöker få bort och hantera. Men idag är man ändå, jag är 21 och ja, man ska ju älska, alltså, alla är ju olika, det är vi ju. Det var väl inte, jag har väl inte så jätte, alltså, glada miner från skolan på det sättet. Och man vågar inte prata om det heller. Och det är det som jag önskar att man en dag kanske kan göra, och just att skolorna kanske är lite mer uppmärksamma på hur mår den tjejen eller killen egentligen. För att jag tror att det är ibland många barn som är kanske inte lyckliga. Och jag måste ju tacka liksom att jag kom till en jättebra skola när jag började i sjuan, som verkligen tog tag i problemet. För att jag vet inte hur min värld hade sett ut idag om inte jag hade fått hjälp och fått prata med honom. För att jag kunde helt plötsligt känna, jag kan inte gå i korridoren. Så då gick jag och jag kunde sitta i skogen en hel dag. För att jag hade inte mage till att gå till klassen. För att jag kanske var 5 minuter försenad. För då skulle alla kolla på mig när jag öppnade dörren i klassrummet. Och bara en sån sak. Och då skippade jag en hel skoldag. I slutet av 8:an och i 9:an. Det var först då jag började trivas i skolan. Och den tiden kanske började ta skoljobbet på allvar. Men det var ju då jag också hade börjat med rally och varit här. Du måste greja skolan om du ska få åka rally. Rakt upp där är det. Backa in här då. Ja. Kolla där, Jonna. Fel håll! Fel håll! Hörru! Om du svänger lite, du svänger vänster nu och kör fram lite. För du kommer så nära, vad heter det, matabandet. Rakt! Man var i Uppsala, Jonna, när vi lyfte in servicebilen med domkraft. Här stod det massa publik förra året. Vad så? Ja. Höger 3 minus. Vänster 4 över krön. Det vägbytet missade jag förra året, därför det gick för fort in på, så då kom jag alldeles för långt ut. Varning höger 5 över krön till vänster 2 över krön före lada. Nej!
Hej! Hej! Det är bra. Ja, nu får man bara åka med sikte. Ja, man får inte göra något roligare än så. Det är därför du kommer idag. Ja, precis. Hon har blivit lite duktig i den här bilen ja, också. Ja, jäkla fart på honom. Ja, släppte precis liksom att ja, direkt bara nästan. Ja, direkt när hon känner. Men det är ju bara för att hon känner att här kontrollerar hon bilen. Mm. Och sen tror jag det att hon kände också att hon hade ingen press på sig nu när hon började åka. Nej, precis. Här. Utan nu var det liksom att börja om igen. Ja. Vi skjuter. Ja. Vi ses sen. Vi hörs sen. Ja. Ja, just det. Problemet är att vi kan inte limma fast den än. Har du kört lite lysen? Skriver du på här då? För att jag ska vara lugn och kunna fokusera så är det viktigt att kartläsaren är lugn och har koll på liksom allting runt omkring det här med tider och vart ska vi ut någonstans, vart är det service och hur mycket ska vi ha tankat att kunna informera mekanikerna om det. Jag har nog inte riktigt förstått att vi startar ikväll. Det kommer nog mer när vi har fått i oss lite mat och fått landa lite och fått komma ner till serviceplatsen och ja, träffa mekanikerna och teamet och det. Vi har precis satt oss och gå igenom lite. Kan jag ringa om en stund eller? De grusdäcken, det är de som ligger på med nya fälgar, är det. Det är alltså, de som du ska alltså, åka jag menar, de, asfalt. De ska åka på asfalt. De ska ju åka på asfalt. Och de... fram bak eller? Ja, det står på dem. Vi kan kolla på dem sen. Står det typ på höger bak liksom. Jaha, det är märkligt. Ja, ja och de får vi bara använda en gång. SS1. Får vi bara göra på SS1. Mm. Jaha, får inte köra på nya färger. Nej, bara en gång får vi använda. Så när vi åker på dem här inne imorgon kväll, gör vi. Sen kommer vi in i 10 minuter. Då får ni bara byta däck. Ni får absolut inte röra någonting annat på bilen. Nej. Jag blir jättenervös när telefonen ringer. Det är hemskt för då tänker jag så här, gud vad är det som har hänt nu? Som tur var det inte Jonna som ringde den här gången. Och så att jag vill inte höra något från henne på telefon nu förrän imorgon kväll. Helst. East Street Rally i Linköping är ju årets SM-tävling utan tvekan. Och målet med den tävlingen är dels att komma i mål som vi inte hade gjort i Askersund. Och sen... försöka åka fort på de här utslagsgivande sträckorna. Hon var jättenervös för att bilen började ryka lite illa och då blev pulsen på henne ganska hög. Så jag ringde Bosse och frågade och han sa bara smyg igenom första sträckan för att hålla koll på tempen och så. Men nu verkar det fungera igen. Det verkar funka för henne nu. För att nu har hon inne och bytt däck. Så nu funkar det igen. Kulbulten då? Det har inte gått lätt. Det har inte. Det har varken så gått lätt när jag började med rally heller. Det har varit många timmar i garaget och man samtidigt jobbar och får ihop pengar och det. Och jag tror att ja, det är nog därför jag står här idag. För att man ger sig inte vika om man stöter på ett problem. Man måste lösa det. Jag tror jag har lärt mig mer under de här åren när jag inte gick i skolan än vad jag hade lärt mig när jag gick i skolan, om jag får säga så.
egentligen skulle vi försöka få kontakten innan du åker till Finland. Ja. Mm. Alltså ringa till Schweiz och se vad man ska göra. Brevet får väl Jill skriva ihop på engelska. Jag har ju det typ jag skickade när jag ansökte till IFD. Ja. Jag har ju mina presentationer. Jag vet inte riktigt vad de har tänkt sig. Ett CV eller... Det är ju FIA Motorsport Commission. Alltså att de vill ju få fram fler tjejer i världen att börja med motorsport. Och då är det väl tillsammans med Michelle Montoya och det där de, och Nasser Al-Attiyah borta i Qatar. Där de kommer, alltså de har, man får skicka en ansökan dit och liksom visa sitt intresse för att komma dit och köra ökenrally. De väljer ut 8 förare och 8 kartläsare. Det är liksom once in a lifetime i så fall och man kan ju inte få mer än ett nej så att... Vi får väl se, men jag tycker att det är riktigt häftigt. Målet 2015 var att verkligen kunna öka farten, att kunna visa att jag också kan köra bil, att vi tjejer kan köra bil liksom. Och det gjorde vi ju ganska snabbt efter 2 tävlingar så kunde jag ju visa det att jag var bland de snabbaste C-förarna. Att alltså, vi kan ju det här. Vi måste bara hitta de rätta momenten så grejer vi det. Ser du någonting nu då? Ja, jag ser. Du måste se där då. Varje. Va? Ja. Ja, du kommer att vara det va? Ja. Hur lång tid det tog? Ja, men det tar en minut emellan. Inte. Men det är ju bara killar. Ja, jag vet inte om hon ligger till resultatmässigt nu, men jag tror att hon ligger rätt bra till. Ja, hoppas det. Mm. Ja, det är de. Men bilarna är inte riktigt bra. Den är inte där. Vilken skillnad att åka testa över de här kontra 109. Det var lite skillnad. Trött bara, men det är det. Ja, men det är snabba vägar. Vi har lite kvar att göra. Vi har ju det.
Men det är, nej, det är jätteroligt. Det är snabba vägar där. Ja, hoppas att du lyckas nu. Bra. Ja. De nästa sträckorna. Ja, det är några kvar. Hur många är det? 4. Ja. Vi har åkt 6 hittills, har vi. Men hur långa är de ungefär? Den som vi har efter lunchen här nu är 2 mil, så den är väldigt lång. Ja. Här är. Men, och sen är det typ 7 kilometer och 8 och sen 4. Ja, typ. Men det är ju skönt. Så det är ju skönt. Ja, det är jättebra. Ja, man får försöka hålla ut här. Ska då. Ska ni ut och titta och eller? Ja, vi får försöka det. Mm, det tycker jag. Jag vet att du berättade någon gång att du körde ner i något dike med hundkojan och... som var vatten i eller vad det var. Publiken stod på ett ganska högt berg och kommer, och det är en tvärkurva och jag kör av vägen där lite grann. Lite grann? Du åkte ju ner i ett dike, ja just det. Som var fullt med vatten. Ja, det stämmer. Och den här kartläsaren, hon blev ju jätteförskräckt. Och på den tiden så hade man ju en bag i bilen med sina grejer i. Hon, det första hon gjorde då när vi stannade bilen, det var att rycka åt sig den där bagen och så försvann hon och sprang iväg. Ja, det är helt sant. Och då var det publiken som hade sett hur det gick till. De sprang ju efter henne. Så då flyttade in henne i bilen igen. Men det är klart, efteråt så tyckte man ju lite synd om henne. Ja! Det har gått över förväntan. Jag är jätteglad. För hennes skull. Och för min skull. Men vad nervös jag var. Hjärtat slog på det här viset. Jag missbedömde svängen. Eller jag missbedömde inte svängen. Men jag såg aldrig stenen. Gjorde jag inte. Så vi tvåhjulade. Hon har kört in i någon hushäck eller någonting sånt där. Så det är därför det är gult på bilen. Det är från blommorna som det har blivit gult på bilen. Så att vi måste anmäla det till tävlingsledningen liksom. När man har gjort, om man river ner någons postlåda eller någon staket eller något, då ska man alltid anmäla det. Så det är där så vi måste göra det. Så att det inte blir något... Han kanske inte gillar rally, han som ägde häcken. Först när hon ansökte så sa vi det är klart du ska ansöka, men ja, du kan ju inte mer än få ett nej. Sen fick vi höra då att det var 85 stycken från 39 olika länder, så då kan jag ju säga, då kanske jag inte sa att det kändes som att men det här har nog inte hon så stor chans i. Men då sa jag det att nu har de i alla fall fått läsa dina papper, så att, och det är bara bra det. Och sen när vi fick reda på att hon hade kommit med. Alltså det tog bra lång stund när jag fattade att det var faktiskt sant. Hon har kommit med. Så att jag sa bara, ta det här bara. Att du bara får komma dit och lär dig att lyssna och träffa de här människorna. Och skapa kontakter. Thank you. Bye bye. Bye bye. Du går ut där va? Jag lyckades ju rulla rallybilen sista tävlingen gjorde här hemma i Sverige in 4 dagar innan jag åkte till Qatar. Jag fick ju såna rygg- och nacksmärtor när jag rullade så att jag hamnade på Norrköpings sjukhus. Och mitt huvud snurrade väl mer att shit, jag ska till Qatar om 4 dagar och jag måste vara fit for a fight. Det började väl väldigt tufft och väldigt mentalt tufft. Det var väldigt oorganiserat i början och man fick ingen riktig information om vad som skulle hända och av vart vi skulle vara och hur mycket körning det skulle vara ute i öknen och sådana saker. Där började väl grejerna till lite oro och så. Så på
tisdagen på morgonen klockan 7 gick en buss ut till Sea Line där det var ungefär 1,5 timmar från Doha. Och där ute skulle vi inte få kontakt med familj eller... Men sen vart vi direkt på eftermiddagen utslängda i öknen kan man rent ut sagt säga och få köra första specialsträckan. Och de tre första bilarna som åkte ut, de var ute i 3 timmar och skulle vara ute ungefär 30 minuter. Så att då vart det liksom klump i magen och... Hon verkade inte så glad egentligen. Hon berättade att hon hade fått köra i öknen och hon kände sig lite... inte det där glada Jonna som när hon fått köra bil, när hon alltid är, yeah, yes, jag har fått köra bil. Jag blir ju jätteledsen när jag hör att du mår dåligt och att jag förstår ju att ni alla mår dåligt liksom. Nej. Men du är inte heller någon som ger upp, Jonna. Och därför så är det ju väldigt oroväckande att det inte bara du som känner så här. Alltså, det var ju som Engan sa att jag vet inte om jag vill vinna, om jag skulle vinna. Nej. Och då är det nog fel på hela upplägget. Ni är inte uttagna till någon Navy Seals liksom, eller någonting sånt. Men känner du liksom att du vill att vi kommer ut imorgon eller vi... Nej. Då väntar vi till torsdag. Du vet att vi tänker på det hela tiden och vi vet att du klarar det här. Men det ska vara roligt, Jonna. Annars så skiter du i det. Det är en utmaning och du ska göra det ditt bästa, men det ska inte vara så att du känner att du mår dåligt liksom. Nej. Det får du inte göra. Va? Mm. Ja. Ja, men du, ja, hör av dig med samma om det är någonting. Okej. Okay. Puss och kram då. Ja. Ja, det ska jag göra. Puss, hon hälsar också. Puss, puss. Hej då. Hej, hej. Åh. Ja. Usch. Jag blir jätteledsen när jag hör hur ledsen hon är. Och hon är inte sån som ger upp, liksom. Det var nog bra att jag liksom inte hade någon bil och jag kunde åka ut när jag var väldigt uppjagad, när jag märkte hur ledsen hon var. Så att det, men ändå så känner man sig hjälplös när man sitter en timme därifrån. Så att man, ja, men så tror jag att det var liksom, den känslan efteråt när man har liksom lugnat ner sig lite, då var det nog bra att jag inte kom dit. Är det hon som har lagt upp den? Ja, hon har lagt upp den privat. Där står den. De har skrivit, ny dag, tufft och mentalt jobbigt just nu, men jag försöker göra mitt bästa och lära mig denna ökenvärld. Och sen har hon lagt upp en bild på bilen. Men det är ju positivt att hon har skrivit det här. Mm. Igår sa hon ingenting. Nej. Och då mådde hon ju riktigt dåligt alltså. Jonna ringde igår och var väldigt mycket piggare och gladare och ja, tyckte att det kändes mycket bättre och sådär. Och hon hade åkt väldigt bra. När hon hade kommit in från sträckan då hade Jutta Kleinsmith och Fabricia och de andra applåderat för att hon, och sagt att hon hade gjort ett väldigt bra åk. Och det stärkte ju hennes självförtroende jättemycket. Så att då kände hon ju att det här kan jag. Och hon säger ju själv, jag kör mitt eget race och jag håller mig lite i bakgrunden men jag lyssnar och lär. Det var lite pirrigt som hon sa, för att det var en svår sträcka idag med lite läskigt, det var stup på ena sidan och stup på andra sidan, och så det var väldigt smalt. Det ska bli jättekul att se, bara att se hur, vart de är någonstans och hur det är ute i öknen. Och så får du vara snäll emot nå, om vi träffar nå. Nej, det är jämnt. Jag skojar. Ja, det vet jag. Men det är lite spännande faktiskt. Hej.
Mm. Har det gått bra idag? Åh, jag längtar efter er. Ja. Jag måste gå, jag kommer iväg. Hej då gumman, lycka till. Vi ses sen. Ja, hej då. Det är en tuff det här. Ja. Liksom när man knappt får krama om sin egen dotter. Det känns ju lite tufft. Vi trodde ju att de skulle vara så att säga, mer tillmötesgående mot att, ja, att få kunna följa Jonna även i den här situationen hon var med i. Men det fick vi ju inte. Och det vart väl lite sådär också påverkande för att Jonna vart lite rädd. Hon vågade knappt prata med mig eller sådana saker om de här så att säga ansvariga fanns i närheten. Ja, men om det är någon annan som åker ut före, ja, då kan ni, får ni ju vara där ute. Ja just det, då hänger vi på den. Bara. Hänger ni på, inte första rundan nu för då får ni vara ute nästan 2 timmar. Ja. Men när det kommer in någon bil, ja, då vad heter det? Då hänger ni på för att se vart den står och då ställer ni er en bit därifrån. Ja, just det. Och liksom, som att ni är turister. Du vet inte vem jag är. Nej, exakt. Och Jill heller. Så att nej, så att det är inga konstigheter på så sätt. Det är väl klart att vi hamnade nere i någon svacka och det var bara sanddyner runt om och vi hade ingen aning om vilken sanddyna vi kom ifrån. Då tänkte jag att då var det inte roligt och då kände jag väl liksom att vad är det? Lite, vad håller vi på med? Sen var det ju speciella känslor när man skulle över en sanddyna och du såg bara himlen och bara undrar vad som händer där nere. Undrar om det går att ta sig ner. Och det är lite så här adrenalinrush i kroppen. Jag kunde faktiskt fokusera på körningen och fokusera på den biten och även lyckas vara snabbast tjej mot de andra 8 stycken. En del av dem har varit ute i VM och åkt och både 2-hjulsdrivet och 4-hjulsdrivet och sånt. Men jag lyckades tvåna till dem också, vilket var jätteroligt. För mig var det helt ofattbart att hon kunde vara en av de snabbaste tjejerna. De åker VM de här tjejerna. Yeah, I was lucky enough to sit with Jonna in stage 5, 72 kilometers, and she drove incredible. She's very mature for a 21-year-old. She was the youngest in the program. She listened really well. She drove in safe spots. I look forward to seeing her progressions in the sport of rally. I can't wait to follow how she goes, and I think that she can be really, really proud of what she achieved this week. And jag var jätteglad när hon som vann, Emma, ja, gick upp. Ja, that's fine. Men sen när de tar upp 2 till, mm, då blir det så här, ja men vad är det vi har gjort fel? Ja. Vi var ju kanske 2 andra som trodde att vi skulle greja det, ja, för att vi har åkt jämnt. Alltså, och gjort resultat, alltså du har haft resultat där uppe. Mm. Du har inte haft jämna resultat där nere, men du har legat topp 3 hela tiden. Mm. Jag tycker ju att det är ju någonting man borde hålla på med. Jag trodde väl aldrig jag skulle liksom åka ifrån Molly Taylor och Emma Gilmore. Nej, då blir liksom... det kan jag ju ärligt säga att det trodde inte jag heller. Faktiskt gumman. Mm. Det trodde inte jag alls. Men ibland fattas det någonting och det är från de närmaste. Alltså det är fortfarande det här liksom, har jag gjort något fel, ja, hemma och varför liksom, ja, vissa inte hör av sig och sådana saker. Så. Ja, det är ledsamt. Men du vet ju att vi är. Jo, ja, det vet jag. Ja. Och det var roligt att se när ni stod där och kollade starta. Och Kangas gjorde tummen upp. Han stod och filmade och såg tummen upp. Ja. Så här. Från att ha varit på väg hem nästan och sagt att jag vill inte vara kvar här, visar att hon kunde liksom resa sig från botten så långt ner på stegen hon kunde komma. Och visa att nej, nu ska jag köra och göra mitt bästa i det här. Även fast det är tufft så tänker jag på vad vi har framför oss nästa år. Det är mycket roligt. Det är en hel SM-säsong. Förhoppningsvis så kan vi även få köra en tävling utomlands. Och det är verkligen det jag... alltså det är det jag tänker på när jag går och lägger mig och kan vakna upp på morgonen med ett leende. Och jag tror att det är därför vi orkar jobba som man gör just nu, men...
Man får jobba i små steg och försöka lösa det längs vägen. Och jag tror att vi kommer göra det. För vi har så jädrans roligt tillsammans. Så. Och det var häftigt vi kan ta liksom. För att jag hade noll koll på läget och lyckades med den veckan. Och det är självförtroendet, det är ju liksom wow, jag gjorde det. För att jag, nya människor runt omkring, nytt språk, aldrig träffat någon. Och så bara dela rum med någon som man aldrig träffat. Det är, för mig var det en seger mer än att jag hade kört bra också. Så att jag växer i mig själv för varje dag. Okej. Ser det bra ut? Ja, då. Ja, nu då. Mellan hinder och vi kommer där ner. Det var lite brutalt. Samman hade 1:33 vi spöra med 5 sekunder. Vänta. Jag spör han framför med 5 sekunder. Men vänta, jag tror vi vann. Vänta. Vem är han? Han bakom. 1:33, vi vann. Ja, vi vann. Fy fan vad nice. Vad glad jag är. Vi klarade det.